Ja. Vi ska köra 3 stycken låtar och vi ska börja med en låt som Adele har gjort som heter Right This Rain. Adele faktiskt också gjort otroligt bra artist. En av mina favoriter. Och den heter My Same. Long and thin. You say
podcast. Jag sa det. Jag har dyslexi, men vad fan. Ja, är vi redo? Ja, bandet ringer då. Då kör vi. No, no, no.